Om du har fått möta och uppleva Jesus i ditt liv och kommit till tro på honom, så kan jag bara gratulera. Oavsett om det har skett plötsligt och oväntat eller som en del av en livslångs process. Då har du börjat ditt livs största äventyr. Ihop med honom som har skapat universum, som har tänkt dig och ditt liv och som är med dig alla dagar här på jorden och som sedan väntar på dig i evigheten. Till evig gemenskap. Det är en personlig tro som handlar om dig och Jesus, men den är inte privat. Det är en tro som du är kallad och utmanad av Jesus själv att dela med andra. Han har också själv sagt att andra människor kommer att förstå att din tro och andras är äkta om ni älskar varandra så som jag har älskat er. Du är inte bara kallad till ett liv med Jesus utan också till ett liv i församlingsgemenskap. Varje människa, oavsett hur gammal man är, om man är rik eller fattig, sjuk eller frisk, svart eller vit, vad det nu än är, har en inneboende längtan efter kärlek, vänskap, att få vara behövd och betyda något för andra och att få finnas med i någon form av gemenskap. Så tänker Jesus om församlingen. Där är det tänkt att du tillsammans med andra ska få dela samma drömmar, tro, hopp, längtan, men också besvikelser, frustrationer. Att du ska kunna få gå från ensamhet till gemenskap, från utanförskap till omtanke, vänskap och kärleksfulla relationer. Församlingen finns också för att hjälpa dig att växa i din tro. Du ger egna erfarenheter i dina bönestunder, i din bibelläsning och i din livsvandring. Precis som andra också gör sina upplevelser och erfarenheter. Du har något att tillföra till andra och de kan tillföra och berika dig med sina upplevelser, tankar och sin förståelse av vem Gud är. Oavsett om man är liten, stor och om man är gammal. Och varit med om mycket. Församlingen är också en miljö där det är tänkt att du ska få upptäcka, utveckla och använda dina gåvor. De som bara du har i din unika blandning av personlighet, talang, förmågor och andliga gåvor som den helige ande ger. Med dem kan du få betyda någonting väldigt mycket för andra. Och andra som har sina gåvor kan få betyda mycket för dig. Tillsammans bygger ni församling. Tillsammans genomför vi det som Jesus har tänkt med församlingen. Att uppmuntra varandra, stötta varandra, dela sorger, dela glädjeämnen. Och hela livet, från vaggan till graven, från barnvälsignelser, via dop, konfirmationer, bröllop. Och begravning. Dagar av glädje och dagar av sorg. Vi är också tillsammans kallade att utföra ett uppdrag. Det kan du göra själv, där du är. Men du gör det bättre tillsammans med andra. Att utföra missionsuppdraget. Att berätta om och visa vem Jesus är. För människor i Motala och ut över världen. Därför finns församlingen. Där du finns med ihop med många andra. Tillsammans bygger vi det som i Bibeln kallas för Kristi kropp, församlingen. I Romarbrevet 12:5 står det: så utgör vi, fast många, en enda kropp i Kristus, men var för sig är vi lemmar som är till för varandra.